Mannen som går på jakt efter sin tionde SM-titel boxades för IF Linnea, ingen mindre än Roger Pettersson. Möter från Blåhörn, boxades för BK Falken Gävle, Henrik Kamis. Första gången. Pettersson som jagar sitt tionde SM. Han har svenskt rekord i svenska mästerskap med 9. Och i blott Henrik Kamitz från Falken Gävle som är överraskade med att först höll han på brytslagen igår i en rond och så kom han igen och slog ut sin motståndare i nästa. Ja, ingen räknar med att han ska rubba Roger egentligen. Nej, det är väl enda möjligheten att Henrik Kamitz ska kunna vinna här är just om han får in en fullträff. Han har lite krut faktiskt i höger. Jo, Roger Pettersson är ju angelägen om ett tionde mästerskap. Bland annat därför att 10 är ju väldigt jämnt och fint. Men också därför att danske Jensen en gång nådde 10 danska mästerskap. Kan vi kalla det för DM. Var lite elaka. Det är det mesta en nordisk boxare har nått av nationella mästerskap. Här är första räkningen i matchen. Och skulle Roger vinna, vilket är sannolikt, så är han alltså åtminstone tangerad nordisk rekordman i nationella mästerskap och förbättra sitt eget svenska SM-rekord. Här ligger Roger mycket nära sin motståndare och det är farligt för Kamitz att släppa in Roger, för Roger är stark inne här i halvdistans närkamp. Ja, intensiv. Vi känner igen namnet om inte annat också, ni som tittar på boxning i Eurosport. Där han numera sitter mest ensam om kvällarna sedan herr Myrberg vid min sida har börjat ägna kvällarna åt annat. Så han är verkligen inne i boxningen.
Han varierar sig med kroppsslag och med vänster och med höger och allt i hela faderullan. Det blir räkning igen. Ja. Ringdomare Mats Berntsén som räknar till åtta. Kan vi säga, möjligen säga så att Kamis kanske räddas någon gång den här gången. Tredje ronden. Det finns signaler om att vi närmar oss slutet, inte bara för de två räkningarna utan för att Roger nu bör ha så mycket pluspoäng att han närmar sig de 20 plus, och då bryter man ju matchen automatiskt. Och Roger har hittat rätt distans för att bearbeta Kamitz här, så Henrik Kamitz från Gävle känner sig inte så bekväm tillsammans med Roger just nu. Även om han nu försöker tappet förlänga pinan. Roger varierar sin vänster alltid väldigt fint. Den kommer ibland mot kroppen och ibland mot huvudet, och det är så garderat för Kamitz. Där går signalen mitt i ronden. Han har nått sina 20 överlägsenhetens poäng. Roger Pettersson från Linnea är för tionde gången svensk mästare, förbättrar sitt svenska rekord i svenska mästerskap och tangerar det nordiska och har då nått ett mycket stort mål. ...22-2 i poäng. Ja, Roger är ju tät, svårträffad. Och det ser vi på poängen här, 22-2 alltså. Så här ser han ut i närbild och utan hjälm. Därmed då, det officiella domslutet som segraren via RSCO, teknisk överlägsenhet, i tredje ronden, och därmed för tionde gången svensk mästare, Roger Pettersson i Linnea. Och således vill vi överst på prispallen en gång. För tionde gången, nu har vi bankat in detta så det förstår. Roger Pettersson, EF Linnea. Roger Pettersson, svensk mästare i mellanvikt år 2003. Med bälte och allt, och på silverplats följaktligen får vi upp Henrik Kamitz BK Falken. Och till bronspodiet kallar vi Claes Abrahamsson BK Falken och Ambrose Ongom Angre BC. En härlig kvartett där uppe som belönas med fanfar. ...1992 blev Roger Pettersson svensk mästare i boxning för första gången. Idag blev han det för tionde gången. Pettersson i grönt besegrade Henrik Kamitz i finalen i 75-kilosklassen. Pettersson vann på teknisk överlägsenhet när domaren bröt matchen i den tredje ronden. Töja.